Ibland läser man så galna nyheter som man knappt tror de är sanna. Och just idag hittade jag en sådan som jag hoppas gör er dag lite extra rolig. Det uppstod ett bråk i en bastu på ett badhus i Stockholm. Det ska ha varit både gap och skrik, och anledningen är enligt Aftonbladet att en kvinna lagt föremål på bastuaggregatet, vilket fått de övriga gästerna att reagera då detta kunde innebära en brandfara. Trots gap och skrik vägrade kvinnan lyssna på de övriga människor eller lämna badhuset. Detta ledde till att polisen larmades till platsen, och det visade sig då att kvinnan hade tvättat sina kläder och sedan lagt dem för att torka på aggregatet. Ja, du hörde rätt. Historien i Aftonbladet förklarar inte mycket mer än så. Hur tvättade hon kläderna? I den allmänna poolen? Bubbelpoolen för lite högre värme? Jag får många bilder i huvudet här. Men jag försöker genuint förstå hur man kan få för sig att torka sina kläder på glödheta stenar i en bastu fylld av andra människor. Eller varför man får för sig att bege sig till ett badhus för att tvätta sina kläder från första början. Så många frågor. Människorna i bastun har i varje fall en historia för livet. Har du varit med om något liknande? Skriv gärna i kommentarsfältet och dela med dig. Och jag önskar dig en trevlig helg.